vi vidare till nästa interpellation då. Det är läkemedverkan vid kommunala äldreboende, och det är också Per-Arne Fall M som har ställt den. Och då frågar fullmäktige, får Per-Arne ställa den interpellationen? Ja. Och då går jag, får Per-Arne Fall ordet först. Ja, tack ordförande och fullmäktige ledamöter. Jo, andelen äldre ökar och därmed sjukligheten och behovet av insatser på våra äldreboenden. Möjligheterna till diagnostik, bot och lindrande behandling har ökat kraftigt. Ett helt annan bild än när jag började min läkarbana. Men resurstillskottet för läkare har inte hängt med. Situationen är inte hållbar. Som pensionerad geriatriker vet jag att med tillräcklig tid att undersöka och sätta sig in i de ofta multisjuka patienternas situation kan man som läkare göra mycket värdefulla insatser till gagn för patienter, anhöriga och samhälle. Det kan handla om att i tid sätta in och justera meningsfull behandling, men även att tillsammans med patient och anhöriga resonera sig fram till att avstå från vissa utredningar och behandlingar. Så en läkarbrist leder ofta fram till anförstecken onödiga ambulansresor. Jag råkade själv ut för det här när jag plötsligt blev ansvarig för ett korttidsboende och upptäckte att den tid jag hade var alldeles för liten. Jag gick till min chef som då sa att nej, men vi har inte mer, det går inte, du får nöja dig. Och tungt nog så lät jag mig nöja med detta. Men nu när jag ser att frågan dyker upp och blir bara värre och värre, så tänker jag att jag utnyttjar min chans att sätta lite tryck även i den här frågan. Det finns nämligen avtal mellan region och kommuner om hur det här ska ske. Och när jag studerat om det så upptäcker jag att det finns ingen precisering av volym av de här insatserna. Frågans tyngd framgår även av IVOs allvarliga kritik av vården på äldreboendena under nu pågående pandemi. Och där har Region Östergötlands svar medgivit brister. Med min interpellation vill jag sätta ljus på frågan och hoppas att de styrande ger positiva besked. Jag skrev ju för några veckor sedan en insändare och fick gärna snabbt svar ifrån den styrande koalitionen. Men jag var rätt så besviken med svaret. Men jag tyckte tidningen var inget bra forum att fortsätta gaffla om. Man sa nämligen att nu kan debattanten vara lugn. Det här har vi tagit hand om. Men som sagt, det är en gammal synd. Och nu har man alltså på regeringsnivå sagt att det här ska vi utreda. Och utredningen ska vara klar sommaren 2022. Och det tycker jag är alldeles för lång tid att ha en så dålig situation. Så jag tänkte att här finns en chans att speeda upp det hela lite grann. Tack! Tack Per-Arne. Och det är Helena Balthammar S som har begärt ordet. Ja, tack för interpellationen om läkemedverkan på kommunala äldreboenden. Och just Per-Arne lyfter ju frågan kring resurser och läkemedverkan på kommunala äldreboenden i sin interpellation. Och det är viktigt att framhålla att i hälso- och sjukvårdslagen så framgår läkarresurser ska avsättas så att enskilda ska kunna erbjudas just god hälso- och sjukvård i kommunal vård och omsorg. Det är också så, precis som du beskriver, att avtal ska slutas med kommunerna inom en region om omfattning och formerna för läkemedverkan. Och den överenskommelsen av läkarverkan finns ju sedan 2018 i regionen mellan kommunerna och regionen. Och det syftet är just att reglera omfattning och former för läkemedverkan i kommunala hälso- och sjukvården oavsett boendeform. Men du Per-Arne ställer ju några specifika frågor, och då är det ju, planerar Region Östergötland att öka resurserna för läkemedverkan i kommunalt äldreboende, i så fall när? Och uppdraget för läkemedverkan på kommunala äldreboenden ligger ju idag på vårdcentralerna, precis som du också har erfarenhet av i ditt tidigare arbetsliv. Och det här arbetet är ju också något som värnas och värdesätts högt. Och just för kommunala korttidsboende sker ju nu en överflyttning av läkaransvaret och uppdraget i sin helhet från primärvården till närsjukvården. Och det som skiljer just uppdragen mellan SÄBO och korttidsplatsen är just komplexiteten i brukarnas sjukdomsbild. Och på korttidsboende kan det krävas en annan form av specialistkompetens. Och brukaren kanske inte alltid är känd för vårdcentralen heller.
Och processen med överflyttning av det här ansvaret till närsjukvården skulle ha skett under 2020, men på grund av pandemin så behövde det pausas, så att det istället har skett i år från januari 2021 när det gäller västra och östra länsdelarna. Och när det gäller centrala länsdelarna så kan jag uppdatera just det inskickade interpellationssvaret att det har också getts ett positivt besked att den överflyttningen också är påbörjad. Men det är ju så att vårdcentralerna i primärvården ansvarar ju fortfarande för rondningen av korttidsplatser på jourtid. Och när det gäller finansiering så har ju hälso- och sjukvårdsnämnden tillskjutit 3 miljoner kronor utöver de tidigare 3 miljoner kronorna. Och det här är en förstärkning på totalt 6 miljoner kronor till länsdelarna. Och den andra frågan gällde just, har Region Östergötland för avsikt att precisera, kvantifiera insatserna, exempelvis genom läkartid per vecka och patient på korttidsboende? Och det här är ju främst en fråga, en verksamhetsfråga. När det gäller just tidsåtgång, sjukhem och särskilt boende så har ju ansvarig vårdcentral ofta kompletterande överenskommelser till det generella hemsjukvårdsavtalet. Men vi ser ju också att för att säkerställa en trygg och jämlik vård i hela länet så önskar vi också en generell översyn av nuvarande avtal för läkemedverkan. Och där en av frågorna bör vara det du också tar upp om tidsatta mål för läkemedverkan på boende ska införas. Tack. Tack Helena, och då har replik begärt av Per-Arne Fall. M. Ordet är ditt, Per-Arne. Ja, tack för det här svaret. Jag blev väldigt glad för det. Jag kan ju påpeka också att det här blev ju aktuellt förra veckan när Sveriges Television i riksmedia på Aktuellt sände ut ett reportage från Mjölby. Där man alltså har en väldigt fin lösning. Det är två dedicerade distriktsläkare, en med geriatrisk kompetens, sköter de här korttidsboendena och de flesta äldreboendena också. Men där framhöll han ju väldigt bestämt att det är ju bara gummiparagrafer. Det står bara tjusiga ord om att det är hög kvalitet och säker och bra, men ingenting, inget så att säga siffersatt. Så att det är verkligen gummiparagrafer, så jag är väldigt glad för att du noterar det här i ditt svar. Tack för det. Tack. Och då går vi vidare till ordet då. Det är Monica Broman, Liberalerna, som har ordet. Tackar. Det är viktigt utifrån dina frågeställningar, Per-Arne, tycker jag. Men som jag ser på det så är allt måste utgå ifrån patienten, brukaren, behov. Vad som gäller läkartid eller annan yrkespersons medverkan på kommunernas äldreboende. Dina frågor om önskade resurser och att det behövs mer tid för läkarmedverkan i kommunal hälso- och sjukvård. Det tycker jag är en jätteviktiga frågeställningar. Men man måste ju hanteras på samma sätt som andra frågor och behov som finns inom hälso- och sjukvård. Och det sa ju Helena tidigare. Men vi vill ju ändå åstadkomma en god hälso- och sjukvård oberoende var man befinner sig. I regionen eller i kommunens äldreboende. Så nu har avtal för läkarmedverkan i den kommunala hälso- och sjukvården. Den behöver vi nog se över, som sagt. Då. Tack. Tack Monica. Då har jag ingen mera på talarlistan. Ska kolla och checka för nästa. Ja, vänta, nu ska vi se. Per-Arne vill kanske ha replik på Monica. Vill Per-Arne ha replik på Monica? Nej, jag tror inte. Annars vill Jörgen Rundgren ha ordet. Ingen replik. Då är det Jörgen Rundgren som har begärt ordet. M. Från ordet dit, Jörgen. Ja, tack. Jag tycker det är en fantastiskt bra interpellation av Per-Arne och den relaterar ju till en aktuell debatt som har varit i media både här i vår egen region och på riksplanet. Så att jag följde det här väldigt noggrant och jag hoppas verkligen att det blir förändringar nu då i den riktning som Per-Arne vill ha. Och jag är lite orolig för jag tycker Per-Arne är så snäll. När man lyssnar på Helena Balthammar så använder hon ord som att hon önskar. Det borde vara att vi kommer att. Hon använder ord som bör. Det borde vara att vi ska.
Alltså det krävs lite tydlighet från den politiska, de som styr nu. Jag uppfattar att ni faktiskt vill åstadkomma förändringar på det här och att vi ska göra lite skillnad så att det blir bättre här framöver. För att det har uppenbarligen varit stora brister i det som har uppdagats här den senaste tiden. Så att bra interpretation av Per-Arne och lite tydlighet från er som styr här nu. Inte, det ska nog inte nog som någon sa här, utan det ska. Det är jätteviktigt här framöver. Tack Jörgen. Och då har du fått replik. Helena Balthammar. S. Ja, tack. Jo, jag ska säga det att just avtal om läkemedverkan sker ju ett överenskommelse mellan kommunerna och regionen. Det här är en fråga som diskuteras i samråd för vård och omsorg i SVO tillsammans med LGVO, och det är därför det också görs ihop den här överenskommelsen. Så intentionen är att se över avtalet och sen får vi återkomma exakt hur det kommer se ut tillsammans efter vi har diskuterat självklart med kommunerna. Tack Helena. Finns det någon? Nu ska vi se, Jörgen har inte begärt replik. Däremot vill Per-Arne, man kan inte ge replik utan han har ordet, va? Du har för ordet. Ja. Per-Arne, du kan inte begära replik, men du kan begära ordet. Så ordet är ditt, för det är ingen mer på talarlistan. Så ordet är ditt, Per-Arne. Ja, då tackar jag för det. Ja, jag blev lite upprörd, men nu kommer jag knappt ihåg varför. Men jag hoppar tillbaka lite grann på det här med vad Broman sa. Det som är självklart är ju nämligen att det är ingen slump att man hamnar på ett sjukhem eller på ett äldreboende, utan det är de allra sjukaste, så att det är därför man behöver mera sjukvård där. Tack Per-Arne. Nu är ingen mer som har begärt replik. Ingen mer på talarlistan. Ja, då ställer jag frågan till fullmäktige. Kan vi konstatera att interpellationen är ställd och besvarad? Ja. Ja. Monica kom in. Det är lite fördröjning. Vi har fördröjning nämligen. Monica, är det något som du behöver ta in? Ja, jag vill bara säga att jag ifrågasätter ju inte någonting av det Per-Arne säger i det fallet. Men vi måste också titta på vad behovet är och så vidare. Det finns mycket, och det är precis som Helena har sagt, vi måste titta över det här, och som jag säger, nuvarande avtal för läkarmedverkan, den måste vi se över och se framtiden, och det har väl visat sig tydligt på många sätt under den här pandemin vad som behövs göras och inte göras. Men man kan inte sitta och lova det här nu, det är någonting man måste se tillsammans med kommunen och så vidare. Tack. Tack Monica. Det är fortfarande, nu är det tomt i alla fall. Vi väntar lite för lite fördröjning om det är någon som vill ha ordet mer. Ingen Per-Arne? Nej. Då ställer jag frågan igen då. Kan vi konstatera att interpellationen är ställd och besvarad? Ja.